Jag är visst den sista gästen som kom hem från mina festen. Jag är visst den sista rösten. Ja, det tycker jag man kan säga. Alla 70-70 blandningar är bäst enligt Henrik Wendel. Ja. Men, va? Vad fan? Men då har du fortfarande chansen på Nappi. Fast det är den. Det blir för toan på Kellys. Tittar man på det stegshavet så tar du faktiskt 7-45 på den. Det är mycket viktigt. Barnbäck, vi snackar. Volvo hade en ganska fritt gul färg tycker jag faktiskt då i slutet på 70-talet. Men alltså, Volvos främsta färg på 240 är blå. De har haft många olika nyanser. Sen då 83 så börjar man använda de rikta numren. Ja, det var trevligt. Proxy, ja. mycket. Här ser ni 244 DL, står det. Med de gamla flamlysarna, de runda, som försvann 1980. Här ser ni märket. Då står det Volvo 244 DL. Så då ser man att det är... Exakt, så till och med fram till 81. Så såg de ut så. Så ser ni motorhuven, det går ner där, i mitten. Mm. Också den gamla klassiska motorhuven. Får jag fråga, är det inte liksom en sån här böjning uppifrån, alltså som går från baken lite uppåt mer, den är väl mer platt nu för tiden liksom? Motorhuven? Nej, alltså eller? Själva formen på bilen. Känns som att, jag vet inte. Jo. Den ser lite sportigare. Ja, precis, men den är lite mer Bentley sådär, om man ska säga. Ja. Det tycker jag ser sportigare ut. Ja, det stämmer. Det är sånt som faktiskt som ändrades sen. B20, varför är det en bra motor då? Väldigt stabil, pålitlig motor. Inte jätte... Vad ska man säga? Det är ju inte till en Formel 1-bil kan man säga. Men den är kraftfull. Hur många hästar är det? Det har varit olika beroende på förgasare och sådär. Men beroende 90 sådär var det. Sen hade man... Det är standard liksom, på en vanlig bil liksom. Ja, idag så ligger det väl mellan 100-150 på en mindre. Oj, oj. Oj, oj, oj. Hemoid, satan och gud. Jag vet inte vad det här är, för det ska tydligen vara något band, men jag lyssnar mest på Bolin och sådana grejer. Mm. Så, då har vi alltså överst topping i form av ättika, cocktailtomat och citron på ett äggsalladslager. Det är det vitt bröd, en röra med rucola, fetaost och kesella. Sen där under har vi en röra på oliver, svarta bönor och kesella. Surtorkat tomat. Tillverkade igår. Stått och gödmat till sig under natten för att nu inrymningas av svensk långsam rock AB med denna åsstämma. Så då förklarar jag fikapausen, öppna det enkelt, så tar vi på oss andra killar. Jag är visst den sista gästen som kom hem från mina festen. Jag är visst den sista rösten av en obeskrivlig natt. Ännu ljuder i mitt öra klangen av musik och skratt. Och nu tycker jag mig höra tusen röster ropa. Finns det grönsakshandlare? Ändå liknande sista musik. Jag skickar av mitt gilla kille. Hjälp och Fist Unit är på plats och pistar grönsakshandlare. Fråga. 76 då, första modellen. Såg den ut ungefär likadan, alltså i formen? Ja, det gjorde de ju, det kan man säga. Det fanns både kombi och... Ja, första året fanns det bara den vanliga sedanen, tror jag. Mm. Alltså året innan. Men så brukar man ju ofta göra det. Första året finns bara en viss version. Testa. Ja. Och sen så efterhand så introducerar man nya modeller. Ljus och fred och gavsten viskar när jag hem i zigzag går. Du har fått en knapp i för att inte säga två. Det är mycket bra för resten när det är så svårt att få. Du har lyckats först en släcka, du har varit på galej.
du har fått en större bläcka. Gud vad jag undrar dig. Denna fröjd jag aldrig glömmer, natt och dag om den jag drömmer. Och i tanken än jag tömmer, livets fyllda fröjdvokal. När göter solen glittrar, morgonvinden blåser sval. En skanten hör jag ur det kvittrar, från en vaken nektergal. Du har fått en knapp i dig, sen för att inte säga två. Det är mycket bra förresten, när det är så svårt att få.